hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. What big not to me? Yeah, you know. Okay. Okay, we might have a song here. Oh yeah, but ja då. Nego. Would you look at that? Ja, vi tar ordentlig. Levi, kom ut här. Jag har lite surprise till dig. Oh, okay. Minns du hinna för jag stod är creeper att affär det. Oh ja. Nega trä, by the way. Oh wait. Game mode. That's up, Morgan! Är du i game mode? Yeah. Ja, bara. Vi sprang stan. It fixed allt, no worry. Okej. Okej, Ja, jag men får du har- jag sitter Ja, en diagram. Lever plastik. Ah. Oh ja, minns du hinna för jag kan enchanta ett word with super going enchantum. Det är allt det experience to way. Yeah, det var även the clots. Här är något lite kabel till Levi. Har vi rätt håll? That just down stein, eh? Nej. Kan du hoppa det? Ja. Ja. Hesa. Nej! Levi! Hör du ska inte. Nej, kallt. Kom igen nu. Åh, nej, jag ska inte What? ställa. Ah! I see. Du tvär färger ligger de runt. Yeah, så gott. Oh ja, Levi. Vad tycker att jag kör? Kan jag ta en med pitta, men du ganska gott även att du så släpper jag fröet och det här går upp sig. Men det är klara för parcellen. Nej, vi manglar pitcha en altanen shit. Huset ser alltid bäst ut. Okej, vi må ha style av huset i junk när vi är färdiga. Okej. Ja. Okej. Ja, vi får mangla trä. Jag får bara hugga med mina. Awesome hooks! Yeah, and water power. Shiver my Jag tror. Oh. Like? These are super fast. Alltså. Super speed. I don't have the power of OP. What's the problem? Yamada. Vilken var OP? Ja, på en och en game mode. That Yeah. explains it. Okay. You're now off for the scrustic Game mode. mode. yeah. What the What? Så må jag känna. Vi ger together som du kör. Right. Ska jag checka här? Jag måste checka här. Allt igen. Pappa. Ja, pappa. Så släck upp det där. Okej. Här för det här. 2 häng i den lag. Jag är back. Yeah. Jag är back. Up there. Vad? Ja. Okej. Surprise, Nej. surprise. Surprise, surprise. Nej, det där går på dig. Jag kan inte med. Det där går på dig. Okej, på Jerry, jag kan... Häng! Vi ska små se då. Okej, kan... Welcome out to the Super Pirate, yay! Woo! Det är så perfekt. Det här var jag så långt att Asper över 10 med hörn och jag jaktar agnes och tröjorna. Så jag fick att hålla i att det alltså långt in hinner. Så jag var komma. Du har sett sig av intro. Intro non... Intro nonetheless. Det ska altanen faxa en ord. I suppose. Quiz. Okej, jag får lycka. Bro. Sägs.
Måste lägga omtänkning på att det hackar ut läkare. Så kan det vara att video för off-sync. Som jag kallar det. Start with intro here. Och det är ju inte läskigt. And that is not... Ah, fuck. And I got to take on Copperstone. Copperstone. Copperstone! Couple? Eller vad heter det? Jo, Copperstone! Jag får Ta inte Copperstone, ta inte Pebbles. Till Pebbles. Det var ju... till Pebbles. Oh ja, jag har köpt Pirate Language, passar. Pirate Speak. Plunder. R. Pirate Speak. Åh, det där var också... Det där shade jag man. Protesters, you pirates. We're not protesters. We're pirates. Pirate for life, man! Super Pirate Adventure. Can't just... Yeah, I'm gonna free the squids, man! I'm gonna free them from my own... Oh wait. Nej, vi vet att det skulle Josh alltså. Vi vet att det skulle Josh alltså. Ja, men kanske inte. Jag kanske inte brukt allt och redstone på. Free the squids, man! Där kan bara ändå så... Nej! Nej, så! They deserve to be free, man! By the way, I have a Sintra redstone. I'll do this job. Nej, redstone är bara no-go connection. Less samband. Ja. Yeah. Free the squids! Free Willy! Att skulle vara gott nog. Kom inte straight Demon has left the game. Yeah. Okej, hur ger snacka hönor över här. Yar, pillage gold blocks. Ah, shit. Chunk of gold. Chunk Little gold. Chunk of bullion. Jävlar till mycket stacks. Dubloons. Part of the loot. Nej tack. Jag lyckas det part of the loot är nere till... Loads of money! Jag får lycka ur till att sitta quit att... I think. Racist much? Yeah. Racist much? Yeah! That's how I roll! Let's The comment, what the hell? That's the how I roll. There's more than one reason to call me a good elf. Let's see. Jag ska lyda fram det. Levi. Why, yo! Levi. Yeah, try it. Stands up Cheers, det liknar jag stannar, man! Oh, jag passar igen och snäckar. Thanks. Ja, Lite attan för er, det tar faktiskt äsken någonstans. ska det behöva 8. And go! Ja, efter. Jag alltid vi skulle ha en planka. Eventuellt planka. Planka är en annan planka. As far kan vi nu sätta update till kanske morgon så skulle jag trailer för en episod då. Skulle du inte säga att det är så pasta nu? Nej, alltså trailer, en motion trailer. Ja, wait, fint allt. Men, bro, like a nuts. Jag vill bara en trailer som en grävartåg. Oh. Det är ett busshål. Du är det emotional. Så sitter du akkurat om att du är sorgliga och emotional och så kallar de mig för jag vill gräva ett tåg. Right, but doesn't make any sense. Jag har det mallet dit. Get up. Kalima. Vi kunde ge ett emotional hål. Ett emotional.
He's onto something. Now let's see. Yeah, how do they are onto something, yeah. Emotional hold it. Hold up emotion. Oh. Titt, man kan inte göra att det är Jag vet! lite pumpkins vid pistons, va? Titt, ja, det Ta halt. bästa det är Esbjörn Jo, som hade till bästa viner and everything. Jag försökte... It's just, see trailer right now. What's Så, going on? och så Esbjörn till att späka, alltså. Är gok? Ja, kokspäka. Pajkarna som iver här över gräv här. Tror den hoppar och glädje och är hit. Jag alltid så rattla löj ut och så här kaptenen kör så här... Alltså, så fint nice kiss då. Hej, titt! Men inte med en teacher att säga, jag fixar det. That's the way you do it! Let's go. Nej, Levi, jag har länge sedan från det hos trailern ska vara. Helt kändes för. Hikker, Levi. Du kan kännas för. Och jag kan lägga allt med peg. Ja, jag tror vi rycker, Levi. Du rycker. I feel like celebrity. Yeah, Yeah. sure. What? A bribe. Hej, titt! Kom och njut the sunset och nu till altan. Yay! The grounded German. Kan för solen ner och för ner här inne. Ja, och det är nog inte världen så vitt. Kom upp, Levi. What? Där står mannen här som är. Och så solen man för ner här som. Nej, Levi, altanen. Äsch. Och wow! Kvart är det som lyser här i, bror. What? Att det ser ut som åker ett diamantträ. Jag fucking Kom och vet inte att det är för näka. Vad kan jag göra? Jag vet inte, Körs. Vi är helt och jag så överraskade. Du plantar också där i bre. Ett och bättre. Vi har det där. We don't like spoilers Yeah, fuck around here. Bara läta bättre. Jag känner det. Oj. Wow. Vi kan hem med svör. Knockout och keen. Okej. Jag har inte keen kör. Ja, jag hade det. Wow! Det ser ut som Bernia diamantträn och det blir en bäckvän, Levi. Det blir en bäckvän, Levi! Wow, man! Det är bäckvän! Det är rätt hon. Det är rätt Det hon. är en bäckvän. Yay, det ska vi arbeta dig. Wow! Kan man bygga alltid en redstone till? Jag vet inte, vi manglar redstone. Kör du hit? Jag kört ska se. What a coincidence. Wow! Jag kan trägen ner. Ho Jag kan ho! Bernia trägen. Dude, vi ska ta... So, what the mechanics of this shit? We have to plant a new seed. Ja, jag är börja. Have you Jag hope? plantar ner i hålet. Ja, oh. Aj, det gör inte ordentligt. Du gräver i händerna nu. Yeah. Ah! Detta glömmer ni. This is gardening! Gardening. Gardening. Usefulness. Ah! Nej, det var samma del där som där vi. Är detta? För fler stacks. Powder. What? Okej, Du till är- han ena som maten har plantat nytt träd. Det är två sorna.
Och så kör jag syntrar av godlig. Ja, godlig kör man det. Börja. Köttnickor. Ja, men... Kakor. Ja, men kan vi bone meal? Det är gafligt. Åh, kake, ja. Bone meal eisne. Ja, jag har bone meal. Kaktra. Jag har bara neck bone meal så växer det större. Och massa rotten flesh. Ja, Och ett ägg. ägg. Och frö. Spider eye, ja. Det var så gott. Man kan inte växa trä utan trä, ha? Ja. Okej. Ja, och så täcker det för. Stora bombslumpar bara. Så inte det trä. Så ja. Det vet äldre. See you fucker. Dun. För salmonella, det vet.